Är du rädd för att gå ut på kvällarna? Är du rädd för kronofogden? Är du rädd för dina barn? Då har vi produkten för dig. Djuren har utvecklats av ledande expertis inom livsmedelsbranschen. Med hjälp av den senaste tekniken har de lyckats skapa framtidens väktare. Jürgen är klonad och genmanipulerad för att kunna skydda dig. Ja, dig. Han har anlag från bland annat Arnold Schwarzenegger, en tuff handbuse och Gudrun Schyman. Dessa anlag gör honom till den ultimata livvakten. Tusentals nöjda kunder har chansen nu kommit till dig. Ja, dig. Sen jag köpte Jürgen har jag verkligen känt mig trygg. Han har hjälpt mig med mycket. Förutom att bara hjälpa mig att känna mig trygg så har han även hjälpt mig att passa ungarna som jag hade och laga köttbullar. Här, en fluga! Jürgen har gjort mitt arbete mycket enklare. Numera behöver jag aldrig ta till våld när jag ska driva in skulder. Alla lämnar ifrån sig allt de äger och har vid blotta anblicken. Alla